Hej hej och välkomna till Dåligen med extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Sims 4. Jag vill börja med att tacka så mycket för de tipsen jag fick gällande Bens hemläxa. Nu ska tydligen vår nisse här gå till jobbet. Vi ska vänta tills Ben kommer hem, sen ska vi åka till museet och hämta då. Varför står du kvar där? Kan du gå hit? Nej, okej, där buggade du. Ja, där gick han hem igen. Du ska ju till jobbet! Vad fan gör du, människa? Go to work! Sysslar du med? Så är jag. Gud vad du är skitig. Varför har han inga glasögon när han jobbar? Så. Borde Ben komma hem? Där! Hej Ben! Du är jättetrött. Men! Du ska först få åka till museet och hämta din läxa för du har varit slarvig. Eller jag kanske. Jag har varit blind i alla fall, men han har varit slarvig. Nu ska vi se, det skulle ligga vid pianot någonstans, va? Det var någon som undrade också, men vad händer om man inte gör sin läxa? Jag gissar att hans betyg kan gå ner. Helt enkelt. Han har ju A nu som är det högsta betyget i sig. Och jag tänker, undrar om man kan få upp det ett steg till så man kanske kan få pengar i något sådär stipendium eller något sånt. Tack så mycket! Det var flera stycken som vad heter det? Du kan ju försöka göra din läxa först. Så. Och sen put in inventory. Tjoff! Åh, värsta studiecirkeln! Achievement! Just getting started! Jaha, jag har spelat i 5 timmar. Okej. Så, bra där! Nu har du den inventory. Nu får du åka hem. Travel. Får han ta en liten sum och sen ska han göra lite extra credit, som det heter. Alltså, du gör lite extra jobb till skolan, helt enkelt. Jag vet inte riktigt vad det påverkar egentligen barnens skolgång i Sims 4. För var det inte så att socialen kunde komma och hämta dem om de hade för låga betyg? Sen vet jag inte riktigt vad som hände, alltså om de fick någon bonus eller något sånt där när de klarade skolan bra. Ta en napp du. Nej, vänta. Lille gubben, ta först lite mat här. Grab a serving och sen tar du en napp. Och så behöver vi inte ha den där på. Ja. Vi skulle kunna bygga lite. Vi har inte så mycket pengar. Jag tänker om man om man drar en vägg här så man delar upp och gör en hall och sen ett vardagsrum mer. Ska jag nog göra. Så får vi undan det här, soffan och TV:n och sådär. Det blir nog nästa projekt när jag får lite pengar. Är du trött? Och det luktar illa. Ja, tyst på det ät. Så du kan lämna det där. Kan du put away först. Och sen ta en napp. Och jag hoppas att du inte går och dör. Så sätt in maten. Och så tar du en napp. Borde inte modern komma hem snart? Marie. Sen när du är klar med din napp, då gör du do extra credit work. Och där kommer du hem och är trött. Du kan ta lite intelligence. Web och så. Jo, jag tänkte göra så att de ska skaffa ett barn sen när lille Ben här har vuxit upp ett steg. Och det är ju då om 36 dagar. Hur har du det övrigt här? Alltså du... Lite dålig hygien. När du är klar med det tar du en dusch. Och sen får du också ta en nap. Bara för att få lite energi liksom. Gud vad du är skitig också. Du kan ju också ta en dusch när du är klar med det där. Då. Och sen ska vi se. Uncommon.
Uncommon. Ta liksom en den och parar ihop så vi kan se om vi får lite pengar. Och efter det här kan du faktiskt gå och lägga dig. Gör så här bara så jag kan köpa mig tid. Så. Så, bra där. När kommer han hem från jobbet då? Jag kan ju ta work card på dig. Så. 9. Jag jobbar 20 minuter lite extra hårt. Ding. Bra där, Richard. Nu tjänar de lite pengar. Gud vad de är skitiga. Ta en dusch. Kan du uppgradera den? Nej. Okay. Moppa upp det där. Behövs den städas? Nej. Den behöver inte städas. Clean up. Är det där då. Så. Undrar vad det är där för skill då han har det där. Är du klar med din napp snart? Nej, alltså du skulle lika gärna kunna gå och lägga dig i och för sig. Så, nu har vi boken hemma i alla fall. Det spelar ingen roll om man tar med sig läxan eller inte till... till skolan, utan det viktiga är att han har det hemma så att han kan... vad heter det? Göra det överhuvudtaget. Har du betalt räkningarna? Det gjorde jag väl sist. Get mail. Ja. Hade fått post. Kan jag flytta brevlådan, tror jag. Sätta den här så den är lite närmare dörren, tänker jag. Hur ser det ut här då? Vi har inte fått något nytt. Nej. Jag funderar på om vi ska bara måla lite och sälja tavlor. Hur mycket kostar ett staffli då? Skill. Creative. Vad är detta? Bonsai-träd. Ja, men det låter som en rolig liten hobby, tycker jag. Så blir 350, den 200. Ja, ett litet träd där som kan få leka med. Skulle försöka kunna köpa ett staffli också. Så har vi lite att göra där. Pot color till grey. Okej. Det var bara den där lilla. Okej. Shape. Skit i din son just nu. Och så hade du grodorna där. Så. Och sen breed frog with den. Så fick vi en eggplant frog där. Oj, sålde båda. Okej. Yuki. Gå och lägg dig. Se här. Vad han hittar på. Klipp, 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 klipp. Ja, det var ju fint. Kan man shapea om den sen? Ja. Blev han ledsen? Han känner sig ensam. Nu går han och gråter. Okej. Borde inte du bli trött? Nej. Du kan spela schack, för det ska du göra ändå varje dag. Go! Lonely, I am so lonely. Han räknas som young adult, just det. Nu fyller han år då. Så han blir riktigt vuxen. 63. Är han klumpig? Det har jag aldrig tänkt på. Vi ska se, vad hittar du på här? Du skulle bara på dass, alltså. Kan du klippa om det där? Okej. Du kan ju börja måla, då.
Eller du måste äta något först. Du kan äta upp Bens jävla tallrik. Så när du är klar med det så ska du måla. Du hade ju börjat måla. Klassisk painting. Börja med en liten då. Så nu går det här för den. Complete. Ja, men då är du nöjd där. Bra. Du kan ju gå och snacka lite med din fru. Sitt. Och så måste han på toa. Okej. Du skulle göra en målning, sa vi. Så, tack. Sitt inte där och lukta på din bajs. Din bajs. Ja, du är verkligen liten. Behorm. Ja. Chimrape. Unkim. Gishan. Se vad bra. Oj, vilken fin lama. Den där klar alltså. Seneca Pathargum. Mablaf. Oj. Russia Parbole. Den säljer vi nog. Kan du fortsätta måla? Classic painting. Kropp. Fiamba. Flurs. Flurry. Unkim. Sistum. Sarde. Brush. Klassica. Bimo. Åh, du behöver på toa. Okej. Kjellner. Nej, gå på toa först. Toa först, mat sen. Okej. Grab a serving och sen clean out spoiled food. Så. Du skulle kunna programmera. Okej, du är jättetrött. Du behöver sova lite innan jobbet. Om han jobbar idag. Ja, det är. Hon gör mycket djur alltså. Är den lama igen? Karenzi. Ma, Liamba. Hur kan de vara bajsnöd, eller vad är det? Brush, Tidu, Wallachar, Susan. Ja, det där är också en lama. Det har alltid varit så i Maxi-spelen sen SimCity att det är lamor överallt. Intern skämt. Är du klar nu alltså? 81! Nu. Tjoff! Du börjar ändå jobba snart, så ni får tala lite. Gå och lägg dig nu. De har tappat lite... vad heter det? Vänskap. Nej, du behöver inte städa. Okej, det gör den då. Modern tar hand om det. Nej, du får clean up. Sen kan du få... det har inte tid, men du ska jobba om en timme. Om inte hon är ledig då? Nej. 10 börjar hon, okej. Men då kan du få kolla lite i den då. Tänkte få iväg henne till jobbet bara. Så, nu ska du jobba. Ja. Har du inte fått något roligt inventory? Nej. Kan du gå och agenta dig? Måste hon gå igenom hela här för... Varför inte? Och... Just det, posten. När börjar du då? Du börjar 1, ja. Så vi kör 12 där så får du hämta posten nu.
Get mail. Och så får du ta open och... grab a serving. Sådär. Ah, ser du? Element display rack. Hopp, där har vi den. Jag vet inte riktigt, ska Ben får han på sitt rum. Han får alla sina, eller de har ju väldigt lite saker här. Ja men, hallå. Titta, där är ett fiskskål. Ja, det... Jag letade efter akvarium, men det där var det närmast alltså. Future Cube. Okej. Okay. Ja. När du har ätit då... vänta, vi kan göra sådär, tror jag. Och så ringer Whippet. Så. Nu har vi den lilla grejen där. Enable. Junk. Nom. Sen började du jobba efter du ätit. Så, stick och jobba. Eller egentligen. Nej, okej då. Sådär då. Och hela familjen är iväg och så kommer Ben hem alldeles strax. Tjoff. Hej Ben, du är lite tens. Behöver du lite roligheter? Vet du vad? Du kan spela lite spel. Spela Keyboard Commander. När du har gjort det, ja, då gör du din läxa. För att Keyboard Commander så lär han sig motor skill också. Nytta med nöje. Så, sätt igång med läxan. Sen verkar han ha någon bonus nu för att det, han har mycket enklare med läxan. Det går mycket snabbare, det står Breeze istället liksom. Så, du har extra credit, sätt igång. Han har semester 5 dagar som han kan ta ut. Jag vet inte riktigt hur man gör, det är väl bara att ringa in och ta semester eller? Take vacation day. Så att han får ta ledigt när han vill alltså. Okej. Okay. Går det för Maria då? Du är trött och uttråkad. Om du spelar lite spel tills du blir så och sen så får du sova helt enkelt. Hur går det för dig i övrigt? Det ser bra ut. Sen när du är klar med sovandet, då får du faktiskt ta och webba och kolla här, så. Sen börjar hon bli nästan dödligt trött. När du är klar med det där sen så får du då fortsätta med Sims Forever. Kom igen, Ben! Bra där, Ben. Han borde ju få en uppgradering nu. Oj, fel. Nisse. För han är grade A. Undrar om han kan bli uppgraderad en till, liksom. Nu ska han kissa confident. Undrar om du kan para lite grodor, då. Sen. Har ni sett så stolt han kissar bland flugorna? Före Ben. Ja, du kan ju städa efter det sen. Nähä. Kan du... Nähä, han kunde inte städa den. Ja, men du har nyss använt toaletten. Put in inventory. Put in inventory. Go! Breed frog. Tjoff. No. Okej, vi sätter ut den.
och sätter ut den och så fick vi ändå Super Leaf Frog. Tjoff. Yes. Oj. Se vad tiden går snabbt ibland. Ja, du får äta lite. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat och en gång tack så mycket för tipsen gällande vart Bens hemläxa var. Oj, det är ogräs där. Det får vi ta och fixa. Måste ta hand om sina plantor. Där står en tant och fiskar. Hej tant och fiskar. Oh. Lindsay Giles. Där är någon som struttar runt. Tryck gärna tummen upp om ni gillar videon. Och om ni inte redan prenumererar så tycker jag att ni ska göra det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ska vi se hur går det för dig då på jobbet. Ja. Sen när vi är liksom fullt i jobb och får mycket pengar då ska vi börja bygga huset ordentligt.